Idag ett nytt segment jag kallar Söndagssodden. Välkommen till Trädgårdshacks med Gardner. Nu när det är hemskt väder ute och man inte vill odla där kan man passa på att odla inomhus. Och då kan man passa på att odla lite exotiska grejer. Idag en mango. Inuti en mango, om man delar den, finns ett litet hölje. Och inuti det här höljet finns ett litet frö. Men då måste man först dela det här höljet. Så det gör vi nu. Det gäller att inte skada det när man skär upp den här kanten. Så där. Sen tar man med händerna. Och sen så drar man ut det lilla fröet. Och där har vi det. Hur vackert är inte det? Och det kan man sen bara plantera. Och då använder man såklart det patenterade petflaskeväxthuset. Så lägger man bara den med lite jord över. Och efter några veckor kommer det upp en liten mangoplanta. Lycka till!